Välkommen till Oriak. Oriak har ett enkelt färdighetsbaserat system. Slå under eller lika med ditt färdighetsvärde med en 20-sidig tärning. Slår man 10 eller mer och lyckas, så lyckas man extra bra. Välj en bonuseffekt. Om man vill lyckas extra bra kan man också vara våghalsig. Detta ger en bonuseffekt om man lyckas. Om man är våghalsig och misslyckas, gör det extra ont att misslyckas. Ah! Men genom att vara våghalsig får man erfarenhet. Man måste både lyckas och misslyckas. När man får 10 i en färdighet får man köpa en förmåga för den färdigheten. Varje jämn nivå efter det ger ytterligare en förmåga som man kan köpa. För varje färdighet finns flera val att göra som låter dig forma din rollperson till det du vill spela. Det var grunderna för reglerna i Oriak. Tack för att du tittade!